Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi titta på en tubkikare eller spotting scope som det heter på engelska. Tyvärr så tillverkas inte den här längre, men jag hittade den begagnad och den finns på eBay till exempel, säljs den av vissa personer och privatpersoner. Men jag har även sett att det är någon butik på nätet, en eller två, som fortfarande har den kvar ny. Och det här är en jädrans liten. Ni ser ju jämfört med mig här. Den är liten alltså. Det är en Yukon 20-50 gånger förstoring då, och det är en 50 millimeters lins på den i fram. Nu tar jag fram den här för att se. Den här är jag riktigt nöjd med. Ska se om jag får fram den här då. Jag har nämligen på en Arca Swiss plate på för att kunna sätta den på mitt stativ. Så det är den som tog emot lite grann. Så här liten är den. Väldigt kompakt. Och den är så kompakt tack vare att ljuset kommer in i frontlinsen här. Jag kan ta av här så ser ni. Så där ser den ut. Där har en lenscap i bak. Ljuset kommer in här. Studsar här i bak. Studsar än en gång här. Så det blir liksom dubbelt så långt kan man ju säga då. Som ljuset färdas i kikaren. Här ska ni se. Här ändrar man. Den är ganska trög faktiskt. Man ändrar förstoringen där. På den där. Längst in där. Så det bästa är att man har den på stativet när man gör det här. Och man får ha ett ganska stabilt stativ. Och på den här så ändrar det fokusen. Där ser ni förhoppningsvis lite Yukon. Riktigt bra den här. Den här hittade jag på en svensk köp- och säljsida för 700 spänn betalade jag. Ett riktigt kap ska jag väl säga. Jag tror den kostade typ 1,5 när den tillverkades. Och det finns några som säljer den nu runt 1000 spänn. Som sagt, det var en eller två jag kunde hitta när jag sökte väldigt länge innan jag hittade den här. Och den säljs med den där väskan. Och så kommer det även med ett litet trebensstativ, ett bordsstativ. Men det verkar inte vara så mycket att hurra för, så det brydde jag mig inte så mycket om. Det följde inte med min. Personen har väl antagligen slarvat bort det. Och så följer det med som ett clip-on-sikte, så att man kan sikta så här utan att titta i förstoringen. Så det blir ungefärligt dit man vill titta. Det följer inte heller med. Men jag tycker inte det gör någonting, för att 20 gångers förstoringen är nästan den mest användbara. Kanske upp till 30-35. 35 kanske är nog bästa bilden när jag tittat tidigare. 20-förstoringen, den är relativt skarp alltså. Det är inte som en Swarovski-kikare eller liknande, men för 700 spänn, man kan inte klaga alltså. Och jag behöver inte vara rädd om den här riktigt. Jag kan ju liksom tappa den och går den sönder. Ja visst, det är 700 spänn, men bättre det än att tappa någon tubkikare för 35 000. Ja, riktigt nöjd med den här när jag tittat hemma i den långt bort på olika byggnader. Jag tänkte att vi ska titta i den här. Jag ska montera upp den på mitt stativ som jag har framför mig. Så ska jag filma i den. Jag får hålla upp min kamera framför och få se om det blir någon bra bild då. Ungefär som jag gjorde med min Bushnell-kikare. Och jag kommer titta på samma mål dessutom längre bort där. Det är en sån här kraftledningsstolpe. Ja, riktigt nice faktiskt. Den tillverkas i en vanlig variation
och en som heter WA, alltså Wide Angle. Jag är relativt säker på att det här är Wide Angle historien. Jag tror det. Jag är riktigt nöjd med den här. Riktigt nöjd. Nu tar vi en titt i själva kikaren så får ni se. Och det här är 20 gångers förstoring. Där är 700 meter bort. Den där stolpen där, kraftledningsstolpen i mitten. 20 gångers förstoring. Nu går vi upp till 50 gånger. Här har vi 50 gångers förstoring. 700 meter bort. Den är lite suddig men det är helt okej för 50 gånger tycker jag. Här ser det ut alltså där jag brukar vara och filma. Och det är alltså, ska vi se om jag får peka rätt. Där borta är tornet. Det är alltså 700 meter bort. Och det har jag mätt ut på Google Maps. Så det är kanske inte exakt 700 men säg mellan 650 och 700. Så det är relativt långt bort. Jättefin dag här på ute där jag är. Kallt men fint. Frost. Beger ut i det fina vädret som är nu idag. Jag vet inte om ni har fint väder. Jag hoppas det. Prenumerera gärna på min kanal. Likea, subscriba. Skriv en kommentar. Sen får ni även stötta mig på Buy Me A Coffee. Där heter jag Preppertankar. Så hörs vi nästa gång. Sköt om er och ha det jättebra. Hej då.